Hejsan, i den förra videon så tittade vi på det här med vattnets kokpunkt och gjorde ett diagram över det, en tabell. Idag ska vi titta på ett annat problem eller fenomen och det är det här med vägsalt. För på vintern så brukar man ju salta vägarna i Sverige. Och då är frågan, varför gör man det? Vi ska göra en så kallad köldblandning och lära oss mer om vattnets fryspunkt. När vatten fryser så övergår det från flytande till fast form och bildar is som ni ser här. Det är is i de här vägarna, krossad is. Men även vattnets eller isens smältpunkt, det omvända, alltså att när temperaturen passerar noll så smälter vattnet. Isen smälter och det blir flytande vatten. Så jag har krossat lite is här, det har stått en stund och sen har jag satt ner en digital termometer här och som ni kan se så är ligger den strax under noll, minus 0,1. Och det betyder ju att det är is här i vägen. Och ibland visar den noll också när den nuddar vatten. Men 0,1 i den här vägen. Och det är likadant i den andra vägen. Anledningen till att jag har två vägare med lika mycket is är att jag ska hälla salt som ni ser här. Och jag använder natriumklorid, vanligt koksalt, i den här vägen. Och sen så ska jag också försöka ta tid och rita ett diagram. Eller föra ner resultaten i en tabell, vad som händer med temperaturen här om jag häller i salt. Och då tycker jag först att ni ska fundera en stund. Vad tror ni händer om man häller i salt? Det kan ske tre saker egentligen. Ingenting, att temperaturen flyr runt nollan. Att det blir varmare. Och att det blir kallare. Och försök att fundera på varför det skulle bli det ena eller det andra. Eller ingenting alls. Den här vägen låter vi vara kvar med termometern i. Det är lite synd att de gungar sig upp och ner, men ja, jag får vrida på dem och så ser vi vad som händer. Nu hämtar jag lite salt. Tillbaks igen. Jag häller i en matsked salt, vanligt koksalt. Sen har jag en spatel. Jag ska försöka röra runt lite grann här samtidigt. Så får vi se vad som händer. Så väntar vi en minut, sen kan vi hälla i en spatel till. Redan nu så ser ni att, oj oj, det händer något med temperaturen här, va? Den sjunker. Minus 4, minus 4,8. Så det är långt under noll där. Medan i den andra, där vi inte har något salt, fortfarande 0,1. Hur ser det ut i själva bägaren? Om vi tittar, ja, det är fortfarande is, mest is. Men temperaturen är kallare. Okej, jag häller i en skopa till och rör runt. Det har gått en minut och det var minus 4,5. Minus 5. Vi tar en matsked åt gången. På termometern. Okej, nu sjunker temperaturen ytterligare, minus 6. Nu har det strax gått 2 minuter. 2 minuter där, minus 5,9. Okej, jag pausar och rör runt lite grann och så häller vi en matsked salt till. Okej. Nu har jag hällt i 3 matskedar och jag har precis börjat. Den sjunker ju ganska fort. Nu är jag nere i minus 14, minus 15 grader. I den andra bägaren där jag bara har is. Fortfarande 0,2. Till och med plusgrader, 0,10, minus 0,1. Men den ligger där. Och här sjunker det. Minus 16,5. 3 matskedar på 200 ml is.
Vi ska se om det ser lite annorlunda ut i bägaren. Ja, nu börjar det se lite som slush på botten här. Okej, 47 sekunder har gått. 17, minus 17 grader. Och där passerar vi 3 minuter med 3 matskedar salt i 200 ml is. Okej, se om vi kan maxa den här lite till. Jag häller i en fjärde matsked. Ja, minus 8, titta, den fortsätter sjunka. Vi kan vänta, vi ska se här. Vänta en minut till. Minus 19. Och då kan man ju fundera över varför sjunker temperaturen? Och vad är det då för vits med att slänga salt på vägarna? Blir det kallare då? Då borde det bli mer is. Nej. För i och med att det är minus 19 här. Och vi kommer strax se att det fryser ju liksom inte riktigt på här. Utan det blir någon slags sörja av vatten och salt. Ser ni det där? Som slush nästan. Vid minus 19, normalt sett så är det is då. Det är fruset. Men här har vi någon form av slush. Trots att det är så kallt så är det inte ren is. Så det verkar inte som det bildas någon is. Och det finns en förklaring till det. För när man löser upp salt i vatten så krävs det energi. Och den där energin tas från den här isen. Så därför sjunker, kan temperaturen sjunka så mycket utan att det fryser på. Och jag tror inte att vi kommer ner. Det här var ganska bra faktiskt, minus 19. När vi testade det på labb med en vanlig analog termometer fick vi minus 15. Och det brukar ligga där någonstans för natriumklorid. Så är det kallare än så ute så hjälper inte saltet. För då fryser det på. Men saltet håller den här. Vi ska titta om en stund igen och se om det är slushet, liksom en, nästan som flytande. Utan att det fryser på. Av den anledningen så kan det vara klokt att hälla salt på vägarna då. Om man inte vill ha is. Den andra ser det fortfarande ut som vanligt. Och ni ser stora isklumpar här. Lite smält vatten i botten. Jag passar på att vänta en stund till, pausa här, så ska vi se hur det ser ut om 4-5 minuter. Nu har det gått några minuter till och jag tänker mig att vi ska titta lite i de här. Här är alltså minus nästan 19 grader. Om man känner på den här så är det riktigt kallt. Men ni ser att det är flytande. Det är is, men det är också mycket vatten. Så det fryser inte på trots att det är minus 19,5. I den här vägen där det inte är något salt så är det 0,2. Det är bara isklumpar där. Det finns liksom inget vatten. Så här är det ren is vid 0 grader. Och här har vi någon slush vatten och is. Och det är minus 19,1 grader. Det här kallas alltså för en köldblandning. Okej, nu har det gått en bra stund. 10 minuter nästan. Och vi ser här. Där isen är, inget salt, fortfarande is, runt nollan, 0,1. Is och salt, ni ser tydligt nu att det är vatten. Alltså isen fryser inte på. Och dessutom är det minus 15, minus 16 grader. Så det här visar tydligt att koksalt, ska bara ta bort det här hjulet. Koksalt sänker temperaturen i vattnet eftersom när det löser sig så tar det energi och då sjunker temperaturen, men det fryser inte på. Det är så man förändrar alltså vattnets fryspunkt här så att det blir vatten, förblir vatten på vägarna. Natriumklorid, det stabiliserar sig runt 15, minus 15 grader, så i den temperaturen ungefär.